Välkomna till Granada Luxury Resort, Spa och Talasso Hotel. Det här hotellet, det passar perfekt för hela familjen som vill komma iväg och spendera lata dagar på ett lyxhotell som har någonting att erbjuda alla. Granada ligger i Ocorcelar, som en förort till Alanya, cirka 30 km från Alanya centrum. För er som har barn så är Granada en miniklubb för de som har fyllt 4 år och upp till 12 år. Hotellet har en egen pir där ni kan njuta av sol och bad och självklart gratis solstolar och parasoll. Detsamma gäller för poolområdet. Det finns också en liten strandplätt vid sidan av piren. Rummen, de är maffiga och modernt inredda och utrustade med de bekvämligheter som kan tänkas behövas. Såsom centralstyrd AC, safetybox, TV och wifi. På Granada så kan ni njuta av deras ultra all-inclusive koncept som innebär att ni har frukost, lunch, middag samt snacks, glass och dryck inkluderat i priset. Någonting finns att äta nästan dygnet runt, så ni behöver inte gå runt och oroa er för att vara hungriga eller törstiga. Det här hotellet, det passar alltså perfekt för hela familjen som vill komma iväg lite avsides från städerna och bo lite lyxigare. På det här hotellet så finns det någonting att göra för alla familjemedlemmar om man skulle tröttna på solen och på badet.